Jag ska ställa upp med hjälp av figurerna och räkna exakta värden för tangens v och sinus v och cosinus v när vinkeln är 30, 45 och 60 grader och svara i en tabell. Då tar vi tangens här. Tangens, det är detsamma som motstående katet delat med närliggande katet för 30 grader som vi har där då. Och motstående katet är ju 1. Så jag får 1 delat med närliggande katet. H var detsamma som roten ur 3. Så det här blir då 1 genom roten ur 3. Sedan har vi cosinus. Och cosinus, det är ju närliggande katet genom hypotenusan. Och den här då närliggande kateten, den var ju roten ur 3. Och så sen hypotenusan är 2. Så det här blir då den där sidan som är roten ur 3 delat med 2, så där. Och sen sinus v, det är motstående katet genom hypotenusan. Motstående katet är 1 och hypotenusan är 2. Så där. Där har vi det där då. Sedan tar vi 45 grader och var hittar vi den? Jo, den hittar vi här därför att diagonalen delar den här vinkeln i två lika stora delar och i en kvadrat så är vinkeln här 90 grader, så då blir det 45 här. Så den där är också 45. Så. Och det här gäller när diagonalen skär en kvadrat, så blir den på det här sättet. Alla vinklar 45. Där. Så, då ska vi titta på tangens. Och tangens är ju den motstående kateten till den här vinkeln som är 45 grader. Delat med närliggande katet som också är 1. Så 1 genom 1, så det blir 1 här. Sedan har vi cosinus. Då är det den närliggande kateten till 45 grader. Delat med diagonalen som är roten ur 2. Så det blir det 1 delat med roten ur 2. Sådär. Och så sen sinus. Det är, om vi har den här vinkeln, så har vi motstående katet genom hypotenusan. Alltså 1 genom roten ur 2. Det blir alltså samma sak här för både sinus och cosinus. Och sedan för 60 grader så är vi där. Och då ska vi räkna för tangens 60 grader. Det är då motstående katet genom närliggande katet. Så det blir roten ur 3 som är den delat med 1. Så det här blir bara roten ur 3. Sedan har vi för cosinus. Så har vi då 1 och 2 där. Så då blir det 1 delat med 2. Så. Och sedan då så har vi då för sinus. Så sinus för 60 grader, det är den här som är motstående katet, alltså roten ur 3, delat med hypotenusan. Så det här blir då roten ur 3 delat med 2 på det där sättet.